Nu är vi på Brygghuset igen på andra våning och här ska i helgen bli en konstutställning. Och även på planet ovanför här så är det Borås Fria Konstakademi som också ställer ut. Och tre stycken konstnärer är det och initiativtagaren ska vi träffa här. Mikael Oynas från Borås eller... Jag är från Borås men jag är uppvuxen i Viskafors. Får vi inte glömma? Nej, precis. Mina föräldrar är från Finland så det är väl finska som är mitt första språk egentligen. Ja, okej. Okay. Ja, jag är boråsare kan man säga. Det kan man säga. Det här med konstnärskapet, det börjar ju tidigt sånt där. Det börjar redan i skolan. Jag, istället för att räkna matte så kladdade jag ner matteböckerna med olika figurer. Hur var det med betygen då? Ja, det var lite sådär. Det kunde ha varit bättre, men de har faktiskt läst upp nu på senare tid. Ja. Och även gått på konstskola då. Men det var det intresset att börja tidigt? Det börjar tidigt, ja precis. Jag har tecknat sen jag kunde gå i princip. Så det har alltid varit en estetisk liksom, syn på världen. Okej. Okay. Och första tavlan, när började du producera dem? Det var nog när jag var 18 år ungefär. Det var då jag började måla första gången sådär. Jag har mest tecknat sådär när jag var liten, men inte målat med färg. Så det blev en helt ny grej sådär. Och ja, det är väl nu senare år det har tagit fart med själva måleriet sådär. Så det, vad heter det, så det är på gång nu. Men du måste väl ha konstskola måste man ju ha. Ja, precis. Jag gick 3 år i Jo på en konstskola. Mm. Och där jag gick på en linje som kallades fri konst. Så var väldigt fritt sådär, så att man fick utveckla sig själv på ett bra sätt. Så det var väldigt bra för mig och det har givit mig liksom en kick ut i mitt målande och ut i mitt konstnärskap. Så där. Hur fick du kontakt med Brygghuset? Det var en ren händelse faktiskt som jag bara gick förbi här och jag var lite intresserad av vad det var. Jag visste inte att det fanns någonting som hette Brygghuset och de sa att de ordnade en del arrangemang för unga och sånt där som man får ordna själv. Helt enkelt, de står för lokalerna. Och jag nappade på det här så jag frågade dem, har ni konstutställningar också? Så de sa, ja, vad du vill sådär, men du själv ordnar det sådär. Mm. Så då tänkte jag att nu ska jag ta tag i det här och liksom ordna en utställning och allt det här som är runt omkring då, upphängning och reklam och liksom marknadsföring och så. Ni är tre stycken? Vi är tre stycken. Mikael från Fria Kulturakademin här uppe och Linn Hagen. Hon går på ljud- och bildskolan. Så vi är tre stycken konstnärer som ställer ut. Vi har ett samarbete. Det är bra samarbete i det här läget. Det har funkat bra, precis. Vi drar lite olika. Vi jobbar på lite olika sätt så att det kompletterar varandra på ett bra sätt faktiskt. Mm. Linn jobbar mycket med konceptuell konst som hänger där borta då. Och det blir en bra kontrast mellan liksom, mitt kanske mer expressionistiska och liksom... måleriska jobb till mer digital konst liksom. Expressionister, har du några förebilder där? Det finns många. Jag läst mycket, eller jag har tittat mycket på expressionister och en av mina favoriter är ju tyska expressionister då. Det är ju speciellt Cobra-gruppen och Paul Klee och de här då. Och sen så Asger Jön och de här. Det är några som jag gillar. Och sen så Edvard Munch då, det är ju han som egentligen var den första expressionisten kan man säga. Och sen har jag väl, jag gillar svenska konstnärer, så är det väl Olle Skagerfors och Bengt Lindström. Hur är det med finska konstnärer då? Faktiskt så är jag inte så insatt i finsk konst just för tillfället. Så. Men det kommer mycket bra konst, mycket modern konst som är bra. Speciellt videokonst från Finland som har producerats nu på senare år. Som är väldigt intressant. Måleriet har jag faktiskt inte så bra koll på just nu, men... ja, det finns mycket unga konstnärer, speciellt i Helsingfors, som är på framfart. Mm. Du, hur är det? Är det svårt att nå ut med sina verk? Det är väldigt... det kan vara väldigt svårt. Det finns... det är ett hårt arbete som gäller. Det är det som är kanske fördomen om att konstnärer kanske bara kan leva på sin talang. Det är ganska fel sådär. Det gäller att jobba hårt och... ja, ta tag i de praktiska bitarna helt enkelt, för så länge du målar bra och bara sitter hemma i ditt garage och ja, det händer inte så mycket liksom. Det är ingen som ser vad det är du målar och... Annars är det väl väldigt svårt för konstnärer att nå ut med tanke på att ska man ut på galleri, det är oerhört dyrt. Jo, precis, ja. Konstnärer är ju den gruppen som egentligen de enda som får betala för att ställa ut. Är du musiker eller liknande så får du alltid betalt för ett gig eller liknande. Men på det sättet så har konstnären mycket svårare.
Utan det gäller att liksom slå sig fram. Och, ja. Hur ska man slå sig fram? Och det är väl genom att ta utställningar och liksom... Visa sig så mycket som möjligt. Visa sig så mycket som möjligt, precis. Och inte gömma sina tavlor i en garderob hemma. Liksom, och... Var visar man upp sig då mer på sådana här ställen? Ja, det kan man göra där man får chansen att visa upp sig helt enkelt. Var har du din ateljé? Den har jag i mitt sovrum kan man säga nu. Okay. Jag sover i min ateljé. Så... Gammal hederlig konstnär. Ja, det gjorde du också. Precis. Ja. jag lever lite så just nu. Men... Lever du på din konst? Nej, jag har det som extra inkomst. Det är väldigt få konstnärer som lever på sin konst faktiskt. Men ja. Målet är väl att jag ska leva på den i framtiden då. Men, vad är det du hoppas på? Hur ska man nå dit upp till den här toppen? Ja, det är fortfarande hårt arbete som gäller. Det är hårt arbete med talang och hårt arbete. Precis. Och man tittar på dina tavlor här då, Mikael. Ska vi gå fram och titta här? En som jag fastnar för här. Den här. Ja. Och det här är ju ett porträtt då. Som, jag målar en del porträtt då. Det här är ju liksom en av dem. Och... De klassiska porträtten kanske vill ha en bildlig likhet från någon människa, men jag försöker spegla en djupare likhet, en bild som visar vad som finns bakom för nissen, bakom en människa. Det är lite mörker i det hela. Ja, det kan vara både mörker, men det är också varvat med ljus. Mm. Det allmänmänskliga är ju både mörker och ljus och allting som rör sig ihop med en stor soppa blir blir en människa. Men du är inte rädd för färger? Nej. Jag försöker inte vara rädd för någonting överhuvudtaget när jag målar. Jag försöker inte ha några begränsningar eller begränsa mig aldrig till några vissa material. Liksom, det har vissa tavlor som jag bara målat med mat och det finns alla möjliga. Liksom. Börjar man att måla lite fruktskålar och mat och sånt där, eller hur är det? Nej, alltså jag har använt mat som ett medium, som ketchup och, och soja och liknande då. Okay. Men så jag begränsar mig aldrig till någonting. Jag försöker vara så öppet sinnad som det bara går. Liksom, för provar att, man sig fram hela tiden? Det är det bästa sättet att prova sig fram. För att världens bästa slalomåkare, han blev bäst genom att ramla flera gånger. Så, så det är det bästa du lär dig på. Att, istället för att gå och fråga någon, ska man göra så här, ska man göra så här, så försöker du ända tills... Du kanske gör fel många gånger på vägen, ja. Men samtidigt så lär du dig på ett mycket bättre sätt och på ett mycket djupare sätt genom att göra fel, helt enkelt. Pratar man med varandra, konstnärer och sånt där, att tar du lärdom av några eller hur gör du? Jag tar lärdom av många konstnärer, ibland mest omedvetet tror jag. Det kan man se ibland när jag målat sådär, det är inte ibland jag tänker på det, men... Det finns en konsthistoria som hela tiden knyter samman det gamla till det nya och det nya till det gamla. Liksom. Och de här trådarna går inte reda ut riktigt. Så att det finns i allting finns referenser till någonting och allting hänger ihop på ett sätt som man inte kan förstå. Kanske alltid så. Men det finns alltid en röd tråd i allting. Så detta är alltså den här utställningen som vi har nu här i helgen. Är det någonting början? För nu kommer du ut och visa upp det lite varstans. Ja, jag ska visa upp mig där jag kan visa upp mig helt enkelt. Det gäller att skapa liksom möjligheter och kontakter och framförallt liksom göra mer folk intresserade av kultur liksom, för att jag tycker det är lite dåligt här i Borås, själva kulturintresset, men genom Brygghuset nu så verkar det vara på väg uppåt så där, och det är fler kontakter som håller på att knytas och unga går ihop mer för att visa upp sin konst och sin musik och liknande, så det är på uppgång. Det är vi själva som får skapa det nu i dagens samhällsklimat, så är det ingenting som kommer gratis när det gäller kultur, utan det är hårt arbete och man får ta tag i sakerna själv helt enkelt. Nu hänger du upp dig idag här, Mikael, och vilka dagar kör ni? Det är väl nissage imorgon klockan 5, så då hoppas jag att det kommer lite folk och så bjuder vi på det gamla klassiska sidor och bra konst liksom. Och sen har vi öppet på lördagen och söndagen och sen kommer det hänga kvar hela veckan fram till den 20. Ja. 20 december. Så då får ni passa på att komma och titta helt enkelt. Det är den här helgen nu så du kan grundlägga din förmögenhet nu då? Ja, precis. Det här som är början liksom. Lycka till! Precis, tack så mycket. En person som ändrar din ton. Det är så snabbt och precis.